Hej! Välkommen till min kropp, mitt tempel. Jag heter Sara George och jag jobbar som diakoniarbetare i Sibbo svenska församling. Ta en bekväm ställning där du är, så börjar vi. Vi är samlade i Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Vet ni inte att er kropp är ett tempel för den helige Anden, som ni har inom er och som ni har fått från Gud? Ni tillhör inte er själva. Gud har köpt er och priset är betalt. Ära då Gud med er kropp. Nu får ni koncentrera er på er andning. Andas in genom näsan och ut genom munnen. Alla har rätt till en positiv kroppsbild. Du är vacker. Alla har rätt att acceptera, uppskatta, respektera och älska ens kropp som den är. Du är älskad. Din kropps värde är inte bundet till storlek, vikt, form, färg eller annan yttre faktor. Du är värdefull. Alla har rätten att vara just som man är. Du är skapad i Guds avbild. I Johannes 1, verserna 10-11 står det: Han var i världen och världen hade blivit till genom honom. Men världen kände honom inte. Han kom till det som var hans eget och hans egna tog inte emot honom. Nådige far, jag är så inne i allt som måste göras i vardagen och det är så lätt att missa vad du gör i mitt liv idag. Sänk mitt tempo och öppna mina ögon, Herre. Gör din närvaro känd så att jag kan skåda dig och göra det omöjliga. I Jesu namn. Amen. Nu kommer vi att öppna våra rörelsevanor. Vi börjar så här. Gör denna rörelse 10 gånger. Följande sätter vi vänstra benet fram 90 grader och bakre benet även 90 grader. Gör denna rörelse 10 gånger. Thank you.
Vi fortsätter. Lägg högra benet framåt. 90 grader framme och 90 grader bak. Gör denna rörelse 10 gånger. Så stiger vi upp med vänstra benet fram. Om det behövs kan ni sätta någonting under knä här. Gör så 10 gånger. Vi byter sida. Lägg högra benet fram. Gör så 10 gånger. Vi gör liknande rörelse som vi gjorde just, men vi gör en rotation med. Ta vänstra benet först. Gör så 10 gånger.
Vi fortsätter med högra sidan. Gör så 10 gånger. Till följande kommer vi att gå ner på rygg. Ställ dina hälar så nära som möjligt din rumpa. Ta ditt ben mot din bröstkorg. Dra emot bröstkorgen med armarna och lyft höften upp. Jag ska visa rörelsen. Gör så 10 gånger. Vi fortsätter med andra sidan. Gör så 10 gånger. I följande ligger vi ner på rygg som ett T. Vi kommer att föra benet mot motsatt håll och korsa. Jag visar rörelsen.
Gör så 10 gånger åt varsitt håll. Som sista rörelse gör vi en liknande rörelse som nyss, men på mage. Kom ihåg att försöka titta ditåt som du för benet. Jag visar. Gör så 10 gånger. Vi fortsätter med att stretcha. Lägg dina ben i form av ett V. Vi börjar här i mitten. Vi gör små pumpande rörelser. Kom ihåg att andas in genom näsan och ut genom munnen. Gud är den som har skapat världen. Han som är herre över himmel och jord bor inte i tempel gjorda av människohand. Min far, det är min längtan att Johannes döparens attityd ska vara min. Att Jesus ska bli större och jag ska bli mindre. Ge mig en ständigt växande bild av dig så att jag kan se på mig själv med allt större skärpa och varje dag jubla över din förunderliga nåd. Jag ber detta i Jesu namn. Vi fortsätter till högra sidan. Gör pumpande rörelse. Andas in genom näsan och ut genom munnen. Förbli här en liten stund.
gå över till andra sidan. Fortsätt med pumpande rörelser. Förbli här. Andas in genom näsan och ut genom munnen. Kom till mitten och gå ner här i mitten så djupt du kan. Till följande kommer vi att gå och sitta på huk. Ta en så bred ställning så att du klarar av att sitta här. Vi börjar lite vicka från sida till sida. Öppna också dina höfter lite så här. Hitta en bekväm ställning var du sedan klarar av att stanna upp. Andas in genom näsan och ut genom munnen. Vi rätar på benen och stiger upp lite med händerna dock ännu i golvet. Låt nacken slappna av. Till följande får du gå och ligga på ena benet. Vi tänjer sätesmuskeln. I samma trakt fanns några herdar som låg ute och vaktade sin jord om natten. Då stod en Herrens ängel framför dem och Herrens härlighet lyste omkring dem och de blev mycket rädda. Herre, jag jublar över att du är den allt annat än vanliga guden som kommer till alldeles vanliga personer som jag. Och precis som herdarna gjorde vill jag helt enkelt välkomna dig att förvandla mitt liv till något alldeles extra genom din nåd och kärlek. Kom dansa med mig Gud. I Jesu namn. Amen. Vi byter till andra benet. Andas in genom näsan och ut genom munnen. Gör det mysigt för dig, kanske med ett täcke och en dyna under din nacke. Slut ögonen och ta emot en bön. Kom ihåg att andas lugnt. Tänk på allt det dåliga som du vill bara släppa taget av. Stressen, ångesten. Och ta in och andas in Gud.
Herre, gör mig till ett redskap för din frid. Där hatet härskar, låt mig sprida kärlek. Förlåtelse där orätt har begåtts och enighet där splittring råder. Där villfarelse finns, låt mig få bringa sanning. Tro där tvivlet härskar och förtröstan där förtvivlan råder. Låt mig bringa ljus i mörkret och glädje i bedrövelsen. Min Gud och mästare, lär mig sträva efter att trösta hellre än att bli tröstad. Att förstå hellre än att bli förstådd. Att älska hellre än att bli älskad. Ty det är genom att glömma oss själva som vi finner oss själva. Det är genom att förlåta som vi själva får förlåtelse. Och det är genom att dö som vi föds på nytt till evigt liv. Ta emot Herrens välsignelse. Herren välsigne er och bevare er. Herren låte sitt ansikte lysa över er och vare er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och give er frid. I Faderns och Sonens och den helige Andens namn. Amen. Tack för att ni var med. Gå i frid. Hej då.